Hej och välkomna ut i ett 8-gradigt och duggregnigt Dalarna. Vi befinner oss söder om Siljan ännu en gång. Väldigt nära platsen vi var på i februari och också väldigt nära leden jag gick på i maj. Så vi är i ett område jag har varit mycket i förut, men den här gången så ska vi spana in lite kärnor och så som jag inte har varit vid. Så det blir lite nytt bland det gamla. Jag tänkte också att vi skulle försöka hitta platsen, den specifika platsen vi var på i februari. Det vore kul att se hur mycket av eldresterna och det som är kvar här. Det är rent sjuka mängder blåbär här. Så jag tror jag ska plocka på mig lite faktiskt. Det vore jäkligt gott. Det är också björnjakt och bockjakt just nu. Så det är bra att jag har en orange ryggsäck på mig. Men förhoppningsvis kanske vi kan få se lite djur vi också. Titta här då vad jag snubblade över när jag plockade blåbär. Här har vi den gamla lägerplatsen. Det syns ju vart vi har gjort eld. Det syns också lite grann vart vi har legat. Men där är det blåbärsris och lingonris på väg upp igen. Men här ser man tydligt att det tar ett tag för eldplatser att försvinna i alla fall. Det är ändå ett halvår sedan vi var här nu. Och det är fortfarande tydliga spår. Varför vill jag gå till just de här kärnorna? Jo, det är nämligen så att vid den första så finns det ett sånt här fågelskådargömsle som jag vill spana in. Och vid den andra så ska det möjligtvis finnas en slogbord. Så det kan bli så att vi övernattar i den om vi hinner till båda. Men jag är väldigt nyfiken på det där fågelskådargömslet. För jag tänker mig att vid andra tider på året så kan det vara väldigt kul att ta sig dit för att se lite fåglar. Jag tror vi behöver lite vätskepaus. Det var ingen som sa någonting om bergsklättring. Men det gick bra. Det är bara det att vi ska ner igen sen också. Men det är det här som är när man går ledat. Det är mycket trevligare. Man får se mycket mer roligt. Men man kommer inte så långt. Jag skulle också vilja passa på att prata om en sak som jag har varit nära att prata om många gånger. Jag har pratat om saker kring ämnet, men jag har aldrig riktigt slagit ett slag för att vistas i naturen förut. Jag ser väldigt många som går långa etapper, går till väldigt fina ställen med specifika toppturer till exempel. Men jag ser inte så ofta folk som bara går ut i skogen för att vara i skogen. Och jag tycker att det är synd. Jag ser charmen med de här fina vandringslederna. Jag ser charmen med de här fina toppturerna. Och jag går själv på några sådana varje år. Men jag tycker att man kan göra ett försök att ta sig ut i naturen bara för att vara i naturen också. Jag tycker det är väldigt trevligt att bara gå ut i skogen som jag ofta gör. Och går oledat och kanske inte med något specifikt mål på vart jag måste hinna varje dag. Utan bara ett vagt mål på att jag skulle vilja kolla den här kärnen. Jag skulle vilja titta in den här slogborden och se om det är ett ställe jag kan övernatta på i vinter. Eller om det kanske finns fiskemöjligheter någonstans. Det är ett lite mer avkopplat sätt att göra det på. Jag tror att många skulle må väldigt bra av att försöka det ibland. Man måste hitta någon balans med det där. Det är väldigt kul att utmana sig själv också och klara av svåra saker och uppnå mål som man har satt till sig själv. Men jag tror att speciellt i dagens samhälle med all stress vi har i vardagen så tror jag att det är väldigt nyttigt att kunna slappna av på ett sätt som att bara gå ut för att övernatta. Och det behöver inte vara krångligare än så. Så det är lite det vi gör här.
Det går till och med att göra efter en dag på jobbet. Så ja, ibland är det inte så dumt att sätta ribban lite lägre än vad man kanske klarar av. Bara för att man ska ha det så njutsamt och så lugnt som möjligt. Det är intressant. Det är helt knäpptyst här ute. Men jag ser väldigt mycket spår av djur. Det enda jag har hört är några korpar och en hackspett. Men överallt ser jag spår av både vildsvin och älg. Men knäpptyst. Det är en jäkla kontrast från maj, juni, juli. Men det är trevligt det här året. Oj. Vilken jäkla utsikt. Man ser faktiskt fäbodarna jag gick igenom i maj också. Ser de uppe på bergskammen på andra sidan dalen där. Ja, här har vi det. Här inne kan man definitivt ligga och spana på fåglar. Men det ser ut som att det håller på att sjunka ner i myren här. På god väg ner. Jag kan också tänka mig att det är rätt mycket möss här. Men absolut, ligga här någon timme på en skön skumgummi-madrass. Inte illa. Och vilket ställe sen. Ja, jag hade faktiskt tänkt att käka middag här, men jag är inte hungrig än. Så vi ska följa dalen bortåt här till en annan kärn. Så tar vi det där istället. Det är ju platsen jag tänkte övernatta på också. Förhoppningsvis är jag väl där inom en timme, men vi får se. Jag har ingen brådska. Jag har 3 timmar solljus kvar. Men det börjar blåsa upp lite. Det ser ut som att det kanske kan komma lite regn. Så vi kör på. Ja, nu kommer faktiskt regnet här, men det är inte långt kvar till den andra kärnen och sloborden där. Jag är nästan framme. Och nu går vi på led också, så det går mycket fortare, så jag skyndar på lite. Ja, då var det faktiskt så att det var 2 andra grabbar som redan hade tagit sig fram till den där kärnen. De var väldigt snälla och sa att det var absolut inga problem för mig att stanna där, men jag tycker om att vara själv när jag är ute. Så jag tänkte att jag ska försöka laga lite mat och sen så kommer jag dundra på en bit till. För jag har ett till backup-ställe som kan funka. Så får det bli. Men först lite matlagning.
Idag blir det faktiskt något så enkelt som nudlar. Så där då. Solen går ner om en timme. Men nu har vi fått i oss mat. Jag har kollat lite på kartan och jag hittade ett ställe väldigt nära här som jag tror kan vara väldigt fint. Vi la upp lite på höjd bara. Men det är nära nog för att hinna få upp tarpen innan det blir mörkt också. Men då blir det nog troligtvis ingen eld i natt. Men det är så pass varmt så det behövs inte. Men det blir bra. Så vi kör på det. Ja, inte är det mitt finaste krypin någonsin, men inte är det mitt sämsta heller. Det blir 9 timmar där. Vi ses imorgon. God morgon. Jag är väldigt överraskad över hur gott jag har sovit. Nästan oförskämt gott med tanke på hur snabbt jag slängde upp tarpen och hur jag bara chansade på att det skulle vara plant och skönt här. Det var tur att jag var ensam, för det är då verkligen bara plats för en person att sova bekvämt. Och det har regnat lite i natt också, så jag är väldigt glad att jag slängde upp tarpen. Klockan är 6 på morgonen och det är väldigt kallt. Jag är varm och god i sovsäcken, men utanför så är det nog inte mer än 5 grader nu faktiskt. Mulet. Någon enstaka blå fläck på himlen. Men ja, en lyckad natt. Nu är det dags att köra igång. Där då. Det var den sommaren. Nu går vi in i september och höst. Det ska bli kul det också. Det har varit en väldigt bra sommar. Jag har gjort väldigt många trevliga utflykter. Men jag är redo för lite kallare väder och lite gula löv. Alltså det är bra trevligt att vakna i skogen. Och det är sån kontrast bara från förra månaden. Nu är det väldigt tyst. Det är någon enstaka fågel som flyger över mig. Det är någon enstaka fågel som låter. Men det är väldigt, väldigt trevligt. Men det är allt vi har tid för den här gången. Som ni ser så har jag kommit ut till en väg och jag ska följa den tillbaks till min upphämtningsplats. Så tyckte ni om den här videon får ni gärna gilla den och prenumerera på kanalen. Till nästa gång.